Det är så jävla äckligt att se en vuxen man suga på en napp. Jävla nostalgi. Nostalgi, ja, till barnspel, tills du var ett foster. Då var det dags igen. Vem skulle vilja se på någonting som ingen äter? Jo, men de vill ju veta hur de här grejerna smakar som de aldrig någonsin har smakat. Vadå, jag har väl sett mitt eget skit i 25 år, men jag har aldrig tänkt, åh, hur smakar mitt skit? Det ska vi få uppleva idag. Välkomna till er till smaka bajs. Jag tror att vi har väldigt rätt, för det känns som att jag är ju väldigt mycket åt det salta, lakris, fina hållet. Och du, oj, är ju mycket hos det här, oh, söta, sliskiga, amen, barnsliga, barnsliga, äckliga, ja, hållet. Ja. Det var ett tag sedan vi gjorde ett godistest. Alltså vi mår ju alltid skit när vi har gjort de här, så att det är bara att köra. Och nu ska vi dessutom äta saker som ingen köper. Det borde finnas en anledning varför folk inte köper grejerna. Vad kallar vi leken? Godiset du aldrig köpt men tittat. Nu ska Manfred och Hampus pippa. Nej. Nej. Vi kör på det inte. Vi kan väl börja här då med jävla filidutter. Filidutter hallon. Salt, söt och sur. Men det är också det här att jag inte gillar lakrits. Jag hatar ju allt som har med lakrits att göra. Mm. Nej men gud. Men det här går inte ut på att vi bara ska tycka att allt är äckligt för att äckligt godis. Vi måste ju testa det. Men jag hatar lakrits. Nej men det är för att du är ett barn. Vi ska testa allting som är där ingen folk köper för att vi ska se. Det kanske finns något gott här. Så folk inte upptäckt. Men vem fan äter godis? Det var ju gott. Vet du vad? Nu har jag kommit förbi det salta yttre på den. Så nu har jag bara hallon. Men inuti, vad är det där? Hallon. Oh. Den här var ju god. Alltså det var ju en upplevelse. Och jag är inte glad. Men lite salt, lite hallonlakris. Ja. Du måste ta bort dina egna... Gud vad mycket kul du har här. Den här tipset hon sa honom. Hon som jobbade där. Hon sa, det här köper bara gubbar. Och de har ätit jättemånga. Det kan bli skoj. Får du äta den när du kör? Jag kan inte bli full på en punschoklad. Jag hade gubbar ätit den om den inte smakade väldigt mycket sprit. Jag tror den smakar väldigt mycket sprit. Nej. Nej, gott var det ju fan, men inte. Jo, men det är som den i alla din asken med punsch i. Ja. Den är jättegod ju. Kottegris. Nej, men det här var bra. Oj. Ja, men förlåt, man får titta på det här. Det är så läxigt att tänka, fan vad gott med lite... Det här är kul. Ta tungan här och få smaka på det här. Förlåt, vi måste ha poängsystem för det här. Vi testar något nytt. Vi kör inte 1-10. Vi kör jätteäcklig, äcklig, god, jättegod. Mm. Mm. Den här var god. Men du menar du på riktigt? Ja. Nej, men jag sätter den på äcklig. God. Äcklig. Hallonen dock, god. Hallonen, äcklig. Nej, men... För det var lakrits på. Hade den bara skitit i lakritsen? När var senaste gången du gick och köpte dig... Ja, men nu ska jag gå och köpa lite lösgodis. 3 år sedan gick jag till 7-Eleven. Och så började jag plocka, och jag kände inte igen någon av godisarna. För allting var ju så nya grejer. Tanken på det gjorde mig glad. Men det var inte alls kul. Mm. Nej, du då? Nej, men jag har aldrig köpt lösgodis oironiskt. Det har jag inte. Komiker som gör allting på ett ironiskt sätt. Nej, men fan, nu ska jag vara så jävla sky. Jag ska köpa lösgodis! Fan, vad sjukt. Nu har jag betalat 25 kronor hektot här för skit. Big baby pop. Åh, alltså du vet, alltså förlåt ni kids där ute som finns. Men alltså allt godis som ska symbolisera barnartiklar tycker jag är så jävla äckligt. Att se en vuxen människa eller en tonåring gå runt och suga på en jävla nappflaska. Och så ser man att de har lite fjun och skägg samtidigt. Alltså det är så jävla äckligt. Nej, men det är ju rätt kul. För först måste man suga på den så att den blir blöt. Och sen är det en massa socker här i. Så då doppar man och sen gör man så här. Och då fastnar liksom sockret. Det är så jävla coolt. Och du är så äcklig. Det är så jävla... Jag tror du fattar verkligen. Du är en vuxen jävla man med fjun. Nej, men som du... sitter och... Du ska få ens. Jag har en. Nej, jag vägrar. Jag vägrar göra har det. Till det. Och din smakar cola. Om jag parfum, äter... cola, mega sur. Om jag ska äta godis vill jag inte bli förnedrad. Först suger du på den. Det finns... Nej, jag tänker inte suga så, på den. Jag kan hjälpa dig och sen så doppar vi den. Jag tänker inte suga på den. Det här är precis som glassen som du lovade att klippa bort. Vi censurerar det. Ja, det kan vi göra. Vi kan censurera. Nej, jag tänker inte suga på den först. Jag vägrar det. Men du måste det, för annars fastnar inte sockret. Nej, jag tänker inte suga på den. Jag kan slicka på den. Mm, nu är den blöt. Jättebra. Och så skakar du en gång. Utan att det... Ja, så. Och då ser du... Magi! Alltså det är som en stor jättebebis. Alltså det är så jävla äckligt. Det är så jävla äckligt att se en vuxen man suga på napp. Förstår du inte vad jag menar? Här kände jag faktiskt en sån jävla nostalgi. Nostalgi? Ja, till barnspel tills du var ett foster. På väg hem från Antons nöjesbutik man för 15 år. Du var 2 månader. Det är den nostalgin du känner. 15 år? Är det någon mer än mig som har en liksom... Fetisch.
Den är ju jättegod. Sluta Manfred. Du kan inte på riktigt mena jättegod. Jo, för den är kul också. Det är inte, det är inte kul, det är bara läskigt. Jag ska inte överdriva. Den får en god. Den är inte jättegod. Den är mer kul. Den får, vad var lägsta? Mycket äcklig. Nej, vad var det? Jätteäcklig får den. Men jag tänker att vi ska gå på en dryck faktiskt. Och det som är coolt med dem här, det är att det är ett litet projekt att kunna öppna dem. Du kan testa då. Ja, du kan få testa. Du kan få ett hjälpmedel. Det är som ett IQ-test. Ah, nej. Det är en kula som sitter där uppe. Mm. Det går inte. Nej, men jag kan missa. Man måste sätta den rätt. Det är ju det jag bara. Det får jag testa igen. Jag vill. Vad gör jag då? Okej, tryck på huvudet. Min raka! Fan! Varför ska man ha läskor som inte går att få upp? Det här är varför ingen köper dem. Det är ingen som någonsin har fått upp den. Så! Då trycker man ner kulan och den är fylld med kolsyra. Så att när den kommer i drycken, då sprids kolsyran. Det kommer kolsyra med kulan? Nej. Men du ser ju här, det är ju fyllt med kolsyra i kulan. Nej, det kan inte vara. Det är en vanlig glaskula väl? Och nu kan du dricka där. Ja, jag hatar den ju inte, men det var ju. Nej. Var ju sockerdricka. Ja, det var ju. Mm. Det var ju ingen smak. Skitsamma, vi går vidare till godisarna. Jag vill bara se dig öppna den. Men jag kan inte se framför mig om man står där och ska välja godis. Mm. För det här känns ju bara som ett. Det är ett verktyg. Alltså det är mer som liksom en. Oj. Vilken konsistens. Oj. Den var mjuk som satan. Ja, den köps favorit. Manfred. Alltså det finns ju en hint av gott, man förstår vad de siktade på. Ja, men det är ju det goda i en fudge. I en god cola fudge. Mm. Men de har ju förstört det på något vänster. Vill ha mer eller? Nej, men jag blir lite sinnig, vill jag se vad fan du har lagt där i. Du har lagt min lakrisal där. Ja, det är ju för fan. Åh, vad ljust! Oj, nu kör vi in i himlen! Då fortsätter vi avsnittet! Kör! Ja, här har vi lakrisal då. Mm. Fan vad gott! Nu är du i himlen! Ah! Mm, så gott! Så gott. Men gud vad salt. Jag salt. Vad är det för fel på salt? Nej men sluta nu. Det är en fin komprimerad puck av lakrits. Jag kommer nej, det kommer inte spy. Svälj nu. Jag spydde och svalde. Nej men fy fan. Kolla här nu. Jag kommer snart förvandlas till Manfred. Eller? Jo, kolla här. Jag menar det. Åh nej, inte lakrits. Åh nej. Jag är blek och jag heter Manfred. Nej. Fan, jag ska inte jobba på någon imitation. Hur fan kunde jag jobba på Mumbo? Skumbanan. Har du någonsin köpt en skumbanan och tänkt, fy fan vad gott med skumbanan? Nej, det har jag. Jag gillar faktiskt skumbanan. Jag vet inte varför vi köpte den här. Du ser det ut också. Alltså vi bara fortsätter på det här barn och bajs temat. Nej. Ja men bro, det här är ju absolut inte jätteäckligt, för banan och choklad går ju bra ihop. Det men det är ju gör. Det är skummet som är så jävla. Det är som de här äckliga skumtomtarna. Så mycket, eller äcklig säger jag. Äcklig. Jag skulle vilja ha ett mellanting mellan äcklig och god, för där ligger den. Du får bara säga att den är äcklig nu, för det är precis äcklig. Den är. Okej, äcklig. Titta på det här. Det här kan jag garantera att ingen av er någonsin har köpt. Kolla på den här. Det är liksom, det är någon form av padd. Den heter pulverfylld padda också. Det låter ju så vidrigt. Men det här pulvret måste vara lakris då, eller hur? Är det lakris? Jag vet inte. I så fall vill jag inte ha. Och fy fan vad intressant. Stoppa den i munnen bara utan att tugga. Lägg den i munnen. Känner att det är en sjuk form av liksom, exakt, alltså artificiell plast typ. Fuck, fuck, fuck. Jag höll på att spy på riktigt. Amen, du klarar det, nu tuggar vi. Ja. 3, 2, 1. Mm. Jätteäcklig. Ja men den är fan jätteäcklig också. Det här dock, punchrulle. Men fan går och köper sig en punchrulle? Jo, den dammsuger du. Skitgott. Vad gillar du inte dammsugare? Den jag menar med att jag köper den inte. Vad är en trevlig grej? Den var god. Alltså jag ger den god. Den är god. Spaning. Finns eller köper folk fortfarande godis? Jag tror folk gör det. Vi var inne på hemmakväll och folk var där och köpte godis. Ja men det, jag tror inte det var folk. Det tror jag bara var människor. Alltså jag tror folk i allmänhet inte köper godis. Kallar du dem ofolk? Ja men de är inte folk tror jag. Vad är de då? Men människor. Vad är skillnaden på folk och människor? Men folk är ju folk, alltså folk är ju idioter. Det är idioter som inte köper godis menar du? Nej, men människor, det är individer. Alltså de finns. Och folk är idioter. Du är en människa, men en samling är folk.
Och folk är alltid idioter. Folk borde inte ha rösträtt. Folk är idioter. Människor är ganska smarta. Du sa nyss att människor äter godis, men folk äter inte godis. Mm. Precis. Så, människor... så smarta människor äter godis? Nej, inte smarta. Individer. Alltså, man behöver inte vara smart bara för man är människa. Ah! Det finns ju människor som köper godis. Människor i grupp. De här är goa, de här små. Men Peter finns ju inte längre. Kulorna här är goa. Om någon har en sån här, då gör jag så här. Mm. De är inte mycket man får. De är inte ens goda heller. Det är en väldigt tung lakrits, den är ju dyr alltså. Om du tänker hicka upp. Äckligt? Ja. Ja men den här håller jag med om, den här är mycket äcklig. Även om det är lakrits, titta. Jag är en människa som förändrar mig. Jätteäcklig, och fy fan nu är jag äcklig. Jag har fått en fråga från en av våra förare. De får ställa frågor i varje avsnitt nu. Ja men en fråga som jag undrat ganska länge. Vad gör ni egentligen om dagarna? Det tycker jag är en kul fråga. Vad gör vi egentligen? Blandat. Väldigt blandat. Alltså, men en vanlig dag, vi kommer in på morgonen. Vi pratar om vad man kan göra för klipp, beroende på vilken kanal det ska till. Jag kanske ska iväg och podda, du kanske ska iväg och filma någonting med någon. Du filmar i flera dagar, sen äter vi lite lunch. Sen kanske vi tittar på lite YouTube-klipp. Nej, men sen i somras var vi iväg hela sommaren och spelade in TV till exempel. Det tog ju massa tid som gjorde att vi inte kunde göra. Ibland gör vi asmycket, men väldigt ofta gör vi inte ett skit. Ja. Och de dagarna när vi gör inte ett skit hoppas vi kan kunna leda till någonting i framtiden som blir väldigt mycket. Man behöver vila också ibland faktiskt, det tycker jag. Så vi inte bränner ut oss, vi exakt. Hårt arbetande YouTubers. Man kan bli medlem på kanalen och är man förare så kan man då få ställa frågor i varje avsnitt. Åh! Den här sa hon på hemmakväll, att den här var skitäcklig. Det var vit choklad, citrongrej och lakrits säkert. Oj, nej. Jag tror den står hård. Och satan, vad äcklig. Men det är citron och det är salt. Vem fan vill ha det här? Men det förstår jag varför ingen köper. Det är som en citronkaka som du liksom typ har hällt ner ett saltkar i. Ja, det är en citronkaka, ja. Men med lakrits. Nej, men vi behöver en ny längst ner. Vad heter det? Mycket äcklig. Åt helvete. Ja, åt helvete. Fy fan. Den där var åt helvete. Jävlar. Vad är det då? Det är nice. Det känns som att folk köper. Det är cola. Ja, det här gillar jag. Åh, det här är god. Det här är jättegod. Ja. Och, det här är bra godis. Den här jävla vinigumskonsistensen. Ja, men det här är jättegod. Absolut. Jag kan ju inte säga att den är så god för konsistensen är så hemsk. Så jag säger dålig bara. Äcklig heter det. Kritorna. Jävlar. De här tog jag. De här? För de här ser jag. Och det ser ut precis som skolkritor. Jag tror att de till och med heter skolkritor. Ja. Whiteboardpenna. Oj. What the fuck? Jag tror det är en krita. Jo, det är fan lakrits. Ja. Kan man inte spy? På hela rutan. Hela rutan! Ska fan tvätta med ditt jävla ansikte på den där jävla rutan. Nej. Du ska fan slicka upp det där alltså. Ja, men. Nej, det här är så jädra vidrigt alltså. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi syns nästa gång och medlemsklippet. Brum, brum. Fan är det där? Nej, men usch vad äckligt. Ja, fy fan.